Välkomna tillbaka alla bioälskare till ett nytt avsnitt av Bäst på bio. Det sjätte i ordningen, det är faktiskt ett års jubileum. Peter, min wingman, välkommen. Tack så jättemycket. Ett år. Ett år, tiden går fort när man har kul. Precis så är det. Idag ska vi kolla lite närmare på de hetaste filmerna den här sommaren. Something's coming. The park is in the past. Genetic power has been unleashed. We are not on an island anymore. If we don't shut this down, everything changes. Vapentillverkare kidnappar och korsar Raptor Blue med T-Rex för att få det ultimata vapnet. Skräcködlorna kommer till fastlandet också. 25 år har det gått. 93 kom den första filmen i den första trilogin och sen, ja nu är det film nummer femte filmen. Och Steven Spielberg har varit med hela resan. Ja, han har ju liksom varit någon slags gudfader över hela prylen. Så där. Det producent ju. Numera. Alltså jag älskar de här filmerna. Jag tycker det är så himla häftigt. Man har en period tror jag när man är liten och man liksom älskar dinosaurier. Och sen kom de här filmerna och bara så här blåste liv i den känslan man hade som kid igen. Liksom. För de är ju ännu tuffare och grymmare och mer action än äventyr nu känns det som. Ja. Alltså, man tyckte ju att de var tekniska mästerverk då på 90-talet. Och nu med dagens filmteknik så har det ju blivit ännu bättre. Ja, precis. Och det är ju alltså Chris Pratt och Blue, de blir lite... Ja, de teamar upp där och blir kompisar grann, ja. På något vänster liksom. För det är dinosaurier i krig och de har ju verkligen en anledning att liksom skydda varandra på sig. Ja, precis. Det verkar som att det är några onda intressen som vill använda sig av de här dinosaurierna till lite men vapen och krigsföring. Och det kan ju aldrig vara bra. Alltså. Människorna kommer alltid vara största fienden kanske. Ja, sin egen största fiende om man säger så. Det är bara att lyssna på vad Jeff Goldblum säger, som är tillbaka igen. Precis. Han har ju varit med i de två första filmerna. Mm. Och nu så läxar han upp folk där och säger att passa er. Life passa. Finds a way. Get in! Det verkar ju som att även fast liksom filmtekniken har gått framåt och det går att göra allting i datorer så använder man ju sig av riktiga fysiska animatronics-dockor och liksom när det funkar med sånt så tar de det istället för att liksom bara plutta i det i en som dator. Som nu i första filmen, de går tillbaka till det lite grann. Ja, men exakt. Och det blir liksom, då blir ljuset rätt, skådisarna har någonting att reagera emot, jag menar... Liksom att så här, titta på en liten fläck på väggen eller titta på en stor jäkla... Grön, green screen grej. Mm. Jag personligen hade ju tyckt om att ha någon gummiödla som man i alla fall får ta på och se på riktigt. Känna någon sorts närvaro på. Jag tror att man ser det väldigt mycket när man kollar på filmen också. Man upplever att skådisarna har någon form av interaction med... Precis. Ja, det ser riktigt häftigt ut. Chris Pratt gillar man ju också. Han är en skön snubbe, han är en riktig så här äventyrskille, Indiana Jones spirit liksom. T-Rex är också så grym. Oh, de gör han bra alltså. Mm. Det ser bra ut. Se om det är han som räddar dagen. Hon, det är en hon tror jag till och med. Är det inte det? Är det inte de här dinosaurierna alla females? Mycket möjligt. Ja, det ser bra är det din ut. Favorit, T-Rex? Utav dinosaurierna. Du sa att du gillade dinosaurier. Ja, absolut. Alltså, jag gillade ju de här Velociraptor, de här snabba. Som Blue är väl någon variant de på gör det. De gör en korsvariant här nu för att få den här T-Rexen med lite längre kron. Ja, men jag gillar originaldinosaurierna mer än de här hopkoken som de här elackingarna labbar ihop i sina laboratorier. Alltså, fatta om de fanns nu. Kanske inte i stan, men om man kunde åka någonstans och se dem. Ja, nej, jag tror inte det är någon bra idé. Du har ju sett det i fyra filmer, snart en femte. Det är inte bra att hålla på och latcha med sånt här. Krokodiler säger de är den närmsta man kan komma. Ja.
Nej, jag tror att dinosaurier, de är coola på film. Jag skulle nog avråda mänskligheten till att fippla med DNA. Precis. Men det är kul att se dem på bio. Och om det blir någon T-Rex som kommer och röjer upp i slutscenen, så får du veta det den 8 juni då filmen har premiär. Mr. Sawyer, after your security assessment, what do you think of the building? The Pearl is the most advanced building in the world. But no one really knows what would happen if things go wrong. Get back! Whoa, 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 you don't understand. My family's in there. Turn around! Keep going up. Don't look back. I'll find you. En enbent före detta agent, The Rock, har satts dit av ett skumt nätverk. Nu måste han rädda livet på sin familj som testbor i världens högsta skyskrapa. Och samtidigt rentvå sitt namn. The Rock. Det låter som han behöver en helg på sig eller någonting för att klara det. Men det är The Rock, så det är klart att han fixar biffen. Mm. Den här gången enbent. Ja, men vad jag förstått det som, så hjälper den här protesen honom på lite olika sätt. Spoiler alert. Ja, eller hur? Alltså hoppet... Apropå det, hoppet som vi såg på slutet har ju blivit en viral grej. Ja, alltså internet har gått bananas, som de alltid gör på såna här saker. De försöker räkna ut om det alltså går att hoppa i den vinkeln med den farten. Hur det ska typ det gå till? Det är matematiker och fysiker som... Ja, har... det är jätteroligt. Men det är klart, det är ju The Rock, så det är klart att han klarar det. Liksom. Dwayne Johnson for president. Precis. Det är någon jag skulle vilja ha som president faktiskt. Nej, men jag såg en annan scen när han klättrar på fasaden av en byggnad med hjälp av silvertape på sidorna för att inte ramla ner. Lite som Tom Cruise gjorde. Lite som Spider-Man precis. Mission Impossible. Och jag var ju tvungen då att testa det här för om det faktiskt funkar i verkligheten. Och jag gjorde det idag genom ett litet experiment. Vi ska kolla på det. Vi ser hur det här funkar. Fint väder, lite svettigt på händerna, tejpen börjar glida av. Ja, ja, du förstår konceptet. Ja, ja, absolut. Snyggt jobbat. Tack så mycket. Vad tycker du annars om filmen? Alltså, jag är så taggad. Jag älskar såna här actionfilmer, speciellt med The Rock i huvudrollen. Och jag menar, i en skyskrapa, jag tänker tillbaka på Die Hard, en av världens bästa actionfilmer. Jag tror att det här kan bli en riktigt kul resa. Det går lite resa. Pipa när han inte är den här roliga killen. Utan han gillar med San Andreas-filmerna. När ja, han, men det vet. Känns ändå som att han har lite glimten i ögat där. Och att han liksom... Det måste han ju ha, det är ju lite så han är. Och han är en cool familjefar här också, det gillar jag. Faktiskt, han passar som det. Ja. Och mina vänner, det är den 12 juli ni ska lägga in i kalendern om ni vill se The Rock hoppa med ett ben. Det omöjliga hoppa på hoppet. Gör det omöjliga hoppet. Let's go, let's do this! Get ready for planes. Welcome aboard, Gremlin Air. Coffee! Trains. We don't want to alarm the human. Man, I hate wearing disguises. These heels are killing me. And a cruise? Surprise! This year. Welcome aboard. This is Bob. Say hi, Bob. Hi, Bob. This is amazing. There's so much to do. Oh, I'm gonna get me a seaweed rewrap. Hotel Transylvania 3. Coming soon. Drac och hans gäng drar på kryssning. Självklart till Bermuda-triangeln. Ja, eller ska de åka till Åbo med Finlandsfärja? Det kan ju vara en riktig skräckhistoria det också. Den här filmen är störst. 6, 7 till 10, 11-åringar. Ja, alltså jag är ju barn hemma. Så att jag tycker ju om att kolla på såna här filmer. Speciellt de liksom tecknade filmerna som har någonting för barnen. Men också har lite så här skön humor. Precis. Även för vuxna. Och det är lite det här är. Det blir att humorn är för vuxna. Och såklart det som är animerat är ju för barn. Ja. Men överlag så är ju mycket vuxenskämt. Bland annat det här då. Vad tror du Tinder heter för vampyrer? Tender? Nej. Fanger. Fanger. Nej, men alltså så här, vad ska man hur ska man förklara för sin 7-åring vad Tinder är? Hur skulle du gjort? Oh, du som har kids? Det vill jag inte ens tänka på just nu. Jag har sett de här tidigare filmerna, 1 och 2, så jag ser fram emot att hänga med Adam Sandlers Drac igen. Precis, för det är Adam Sandler, Selena Gomez, David Spade.
originalspråket. Ja, ja, ja. Alltså Steve Buscemi med Kevin James. Ja, eller på svenska, Kim Sulocki, om du vill ha honom. Vilken version väljer du? Inget ont mot Kim. Svensk dubb och så jag lärar. Men jag brukar kolla grejerna på originalspråk. Det blir roligt. Du har dubbat själv, va? Ja, det har jag faktiskt gjort. Inget ont mot mig heller där. Men som sagt, det är kul med originalcasten. Och... något skrik här och där, jag också dubbat. Ja, eller hur? Man får bara skrik fyra gånger, så är du klar. Fan. Ja. Ingen logik. Nej, hur som helst, flyget mot Bermuda-triangeln går den 13 juli. Fredagen den 13 juli. Come on, girls! This summer, have the time of your life. Let's get the party started. I should not have let you go. Mamma Mia, here we go again. Tre pappor, en mamma, en gravid dotter och nu även en magisk mormor. Allting på en grekisk ö och en massor av bra ABBA-musik. Tobias Thorby, ett ny gäst här. Välkommen. Tack så jättemycket. Gud vad kul att vara här. Är du lika lång som du ser ut? Det är helt rätt. Vet du hur ofta jag får höra det? Så kul alltså. Sjukt. Men det är så här, 2 meter Thorby sitter här. Nice. Yes. Varför älskar du Mamma Mia? Men jag har ju vuxit upp med det. Och det går generationer tillbaka. Det är ju i vårt DNA. Mm. Som stolt svensk. Sant. ABBA. Det är det vi äter på bordet midsommar, du vet. Alltså det vi äter och andas ABBA. Jag tycker det är... Oh, man kan aldrig älska ABBA för mycket. Säg din favoritlåt då, snabbt. Favoritlåten? Oh, det är Voulez-vous, måste jag säga. Ah, okay. Oh, den Peter? Är SOS. Ah. Älskar SOS. Jag tycker den är grym. Riktigt bra låt. Apropå filmen, det är ju den näst mest sedda i svensk historia. 1,8 miljoner biobesökare. Mm. Tror ni den här slår det, eller? Det borde, ja, det borde den göra. Absolut. Ja. Hur många av de 1,8 miljonerna såg du då? Hur många av dem som är jag? Det är säkert några procent ändå, absolut, det tror jag. Det är ju en otrolig line-up av skådisar och de addar dessutom in Cher den här gången. Cher är grym. Alltså, legend. Levande legend. Yes. Och det roliga är, hon ska ju spela Meryl Streeps mamma, men hon är ju på riktigt bara 5 år äldre. Ja. Det blir bara fler och fler stars alltså. Det funkar. Mm. Och så har de väl gått tillbaka också och visar dem som unga nu, så då är det en massa liksom, unga versioner utav folk. Ja, massa nya människor som får jobb. Lily James som får spela den äldre rollen, exakt. Ja. Tycker de missade en liten chans att typ ta Stellan som ung, varför inte en utav sönerna? Jag vet. Det typ tänker jag också Alex på. Alex eller Bill. Eller Gurra. Eller någon. Eller Valdemar, vad heter han? Ja, Walter. Ja. Ja, just det. Men nästa gång kanske. Hur som helst, de hade kul på set. Hi everyone! So we just wrapped on Mamma Mia, here we go again. And we had the best time on set and we wanted to share some of our favorite moments with you. We'll see you in theaters July 2018. We are starting Mamma Mia. Another great day on the set of Mamma Mia 2. That is a wrap for Mamma Mia 2. Mamma Mia, here we go again. It's a wrap. Alltså gud, jag måste bara säga förlåt när jag såg allt det här. Jag kom på, jag vill byta min låt. Ja. Min favorit ABBA-låt till. Från Voulez-vous till Lay All Your Love on Me. Ja. Du vet när Amanda och hennes på riktigt man, men då ex-man, han var ju ett svin mot henne otrolig och så vidare. Vi ska inte gå in på det, det är känsligt. Men alltså, den scenen är ju den sexigaste och bästa i hela filmen. När det är simfötter och svensexa och möhyppa. Oh my god. Lay All Your Love on Me, bästa ABBA-låten enligt mig. Tack. Då kommer vi lägga ner det så att vi har det här. Ja. Att du har ändrat dig. Alltså jag skulle typ vilja vara där. Tänk att vara där och träffa dem och typ hänga med dem och spela in med dem. Och typ... De doftar gott. Gör de det? Hur vet du det? Ja, vänta här nu. Ja, speaking of the devil. Oh. Nej. Du skojar. Nu får ringa tillbaka. Du kan ju inte klicka Lille James. Jo, nu måste vi gå vidare här. Är du skön? Man får vänta. Var hon som ringde? Ja, det såg så ut. Ja. Hur som helst. ABBA har ju gått in i studion igen. Ja. Hur tror ni det påverkar filmen?
allt. Ja, det är ingen slump att de gör det nu, kan jag tänka mig. Mm. Att det finns någon smart som synkat ihop alltihopa. Supermedvetet. Det är som att de har väntat på det sen de la av liksom för 35 plus år sedan. Appa, nej, men om det kommer ett bra tillfälle, då gör vi comeback. Vi tror att den slår samma siffror som du nu förut, den första. Det kommer toppa. Och ni ska dit och se den. Självklart, ja. Cher är ju med. Ja. Hallå, det är bara det anledning nog. Som någon sån här magisk häxa typ. Ja, från så här, men hon är fantastisk. Jag ska ta med min mamma. Får stoppa mig. Åh, jag har pratat för mycket. Det är The Rock Silver Tape. Ja, titta. Nej, är det sant? Från han skadade mig tidigare. Tyst nu, Tobias. Och okay. Jag har bara en sak att säga. Mamma Mia, here we go again. Den 18 juli. 18 juli. When it's all said and done, en bra ABBA-låt. Och nu är allt said and done härifrån. Tack så mycket, Tobias och Peter. Tack så mycket. Tack och förlåt, ja. Glöm inte att följa oss på Instagram, UIP Sweden, och att film alltid är bäst på bio. Alla kastar.